Hej, nu är vi på väg till Olofsvärd kyrka. Och Alexander kör. Det är 3 december 2018 idag. Jo, det var så att när min bror hade 60-årsfest här för några veckor sedan. Då satt en bekant med Anders, han är 61 år. Och min kusin Hans Bertil HB, han är 68 år. Anders bor i Västerås och HB bor... Nej, Anders bor i Märsta och HB bor i Västerås. Och så han, jag vet inte träffas förut, så jag, nej. Förutom tidigare idag, sa han, Anders. Då hade de varit här vid Olofsvärd kyrka. Och då hade HB varit till min pappas grav, han ligger här. Och Anders hade varit till sin släktgrav. Så det var lite häftigt. Vi vet att de inte träffas någon gång innan på över 60 år. Alltså. Så träffas de 2 gånger samma dag. Och jag ska berätta lite grann om den här graven. Det är för att jag vill inte prata för mycket på kyrkan. Det ska ju vara fridfullt. Man kan prata lite grann för mycket. Det är så att Anders berättade att han har sin släktgrav. Jag tror att han var begravd i Husby kyrka som bodde i Märsta. Men han har släktgraven här i Onishalla. Och då är det både på hans farfars och morfars sida. I samma grav. Så det måste vara väldigt ovanligt. Och så beskrev han för var graven ligger. Så jag ska titta om jag hittar den nu. Så det är egentligen som från 2 släkten då. Farfars sida och morfars sida för Anders. Ja, jag ska gå och titta på sina graven. Och det blir en film till.